Välkomna till den här genomgången om vad som är grejer med Sveriges industrialisering. Sveriges industrialisering kan man säga drar igång ordentligt från slutet av 1800-talet. Och sen håller den processen på i ytterligare ganska många år, en bra bit in på 1900-talet. Man skulle kunna säga att det började redan tidigare än slutet av 1800-talet. Men den ordentliga industrialiseringen, den börjar någon gång under slutet av 1800-talet. Industrialiseringen påverkar olika delar av Sverige på olika sätt. Det är i vissa städer som industrier växer fram. Men också landsbygden påverkas i stor utsträckning av att Sverige industrialiseras. Och industrialiseringen, det är att Sverige går från att vara ett jordbruksland där merparten av invånarna jobbar som jordbrukare eller försörjer sig som jordbrukare till att merparten jobbar inom industrin, alltså blir industriarbetare. Det som ligger som grund till industrialiseringen, det är några viktiga förändringar under 1800-talet. Bland annat att vi har en kraftig befolkningsökning och att vi får nya lagar som gynnar startandet av fabriker till exempel. Det som också händer som en del av industrialiseringen, det är att järnmalmsindustrin och skogsindustrin moderniseras. Vi får också nya industrier kopplat till nya uppfinningar, så kallade snilleindustrier. Till exempel uppfinnandet av kullagret och uppfinnandet av separatorn. En viktig faktor som gör att Sverige industrialiseras just under slutet av 1800-talet, det är att vi har en kraftig utländsk efterfrågan på svenska produkter. Om vi då tittar på förutsättningarna för industrialiseringen, vad är det som gör att Sverige industrialiseras? En sak som jag nämnde i den första genomgången, det är ju befolkningsöverskottet. Att vi har en kraftig befolkningsökning under 1800-talet, vilket det här diagrammet visar. Vi går alltså från 2,3 till 5 miljoner invånare under 1800-talet. 1864 så får vi en lag om näringsfrihet, vilket gör att det blir oerhört mycket enklare att starta företag och bedriva handel. Vi har gott om råvaror i Sverige, framförallt skog och malm. Och skogen och malmen har genom historien varit centrala i den svenska ekonomin. Dessutom så finns det kapital, alltså pengar, som kan användas för att starta företag. Det kommer en hel rad nya uppfinningar, både utländska uppfinningar som påverkar industrialiseringen och inhemska som ger upphov till helt nya företag och helt nya industrier. Om vi zoomar in på de olika punkterna i förutsättningarna för den svenska industrialiseringen och börjar med befolkningsöverskottet, så går vi som sagt från att vara 2,3 miljoner invånare till att bli drygt 5 miljoner invånare från början till slutet av 1800-talet. Alltså under ett århundrade så har vi en mer än fördubbling av folkmängden i Sverige. Och orsakerna till att Sveriges befolkning ökar brukar man sammanfatta i tre punkter. Fred, det vill säga vi har inga krig i Sverige efter 1814, vilket innebär att det dör inga människor i krig längre så som det gjorde framförallt under stormaktstiden då man räknar med att en tredjedel av alla vuxna svenska män dog. Vaccinet, framförallt vaccinet mot smittkoppor, kommer till Sverige under början av 1800-talet. Smittkoppor är en oerhört dödlig sjukdom som framförallt drabbar barn. Och när man introducerar smittkoppsvaccinet i Sverige så leder det till att barnadödligheten minskar. Alltså fler barn överlever, vilket gör att befolkningen växer. Och potatisen introduceras som gröda i Sverige under 1800-talet, eller blir populär i Sverige under 1800-talet. Och därtill så blir maten överlag bättre, alltså färre människor dör i svält under 1800-talet. Även om vi har flera svältkatastrofer, framförallt under 1860-talets slut,
så blir maten successivt bättre. Och att vi får ett effektivare jordbruk, det vill säga vi får maskiner i jordbruket, vi får laga skifte som gör att man kan bedriva jordbruket på ett nytt sätt. Det här tillsammans med att befolkningen ökar gör att fler människor tvingas flytta in till städerna för man har inte arbetsmöjlighet på jordbruket längre i samma utsträckning som man har tidigare. Och alla de här människorna som flyttar in till städerna utgör den arbetskraft som krävs för att driva de nya industrierna som växer fram under slutet av 1800-talet. Vi får dessutom ett antal nya lagar under 1800-talet, bland annat aktiebolagslagen 1848 som gör det möjligt att starta aktiebolag, alltså en företagsform som gör det lättare att inte själv ta personliga risker när man startar företaget utan att man startar det i form av ett aktiebolag där folk då köper aktier, andelar i företaget. Det är också ett sätt att få in pengar i företaget. Vi får dessutom lagen om näringsfrihet 1868. Tidigare så har ju den svenska ekonomin väldigt mycket präglats av det som kallas för skråväsendet. Det vill säga att varje skrå bestämmer, varje yrke bestämmer själva om vem som ska få starta företag och bedriva handel inom det yrket, till exempel skomakare eller snickare eller någonting. 1864 så får vi lagen om näringsfrihet som gör det möjligt för alla att starta företag och bedriva handel. Och det här underlättar ju när man ska starta fabriker och liknande under resten av 1800-talet. Det blir alltså lättare att starta företag under 1800-talet. Skogen och malmen, det är ju de två råvaror som har varit viktigast i den svenska historien. Skog finns det mycket av i Sverige, men också järnmalm nere i gruvorna. Under 1800-talet så kommer man fram till något som kallas för Thomasprocessen. Och det är ett sätt att använda den fosforrika järnmalmen som finns i Sverige och omvandla den till smidbart stål. Det vill säga man tar järnmalm med mycket fosfor, det finns det gott om i Sverige. Man tar bort fosforet från järnmalmen och på så sätt så kan man göra det till stål som det fanns en stor efterfrågan på. Det kommer också en kemisk process som gör att man kan omvandla träfiber till pappersmassa. Och pappersmassa, det är också någonting som det finns en stor efterfrågan på i Europa. Så där kan den svenska skogen göras om till pappersmassa som sen kan säljas ut i Europa. Och det här sammantaget gör att exporten av järnmalm och pappersmassa ökar i Sverige under 1800-talet. Förutom de uppfinningarna så har vi också ett antal svenska industriföretag som är knutna till svenska originaluppfinningar. Till exempel så startar Ericsson, företaget som tillverkar telefoner, utifrån de olika telefonuppfinningar som uppfinns under slutet av 1800-talet. Alfa Laval är ett företag som startas utifrån att man har uppfunnit separatorn, lagret, som uppfinns i Göteborg i början på 1900-talet, lägger grunden till SKF. Och uppfinnandet av dynamiten från Alfred Nobel lägger grunden till det företaget. Och de här svenska industriföretagen, de är alltså knutna till specifika svenska uppfinningar. Och varför blir då Sverige industrialiserat under slutet av 1800-talet? Ja, det blir lättare att starta företag i Sverige under 1800-talet. Det kommer in mer kapital, både privat kapital i form av att man putsar in pengar i aktiebolag och investerar i företag. Men också staten går in, till exempel när det ska byggas järnvägar. Till exempel när man rustar upp telefonnätet. Till exempel, ja då får ju Ericsson ett uppsving givetvis. Så staten går in med stora satsningar under slutet på 1800-talet som gynnar de svenska industriföretagen. Och på så sätt pumpas det in pengar i ekonomin.
Vi har alla de uppfinningar som lägger grunden till de här företagen. Dels de utländska uppfinningarna i form av Thomas-processen som gör att det svenska järnmalmet blir mer efterfrågat i Europa. Men också de svenska originaluppfinningarna som till exempel kullagret och dynamiten och separatorn. Det finns dessutom en stor utländsk efterfrågan på svenska produkter under slutet av 1800-talet. Dessutom så finns det en god tillgång på arbetskraft, alltså människor som kan jobba i fabrikerna. Och den arbetskraften, det är ju framförallt människor som flyttar från landsbygden in till städerna i hopp om ett bättre liv.